Vår kära egen Borka, han är ute i Göteborg och gör en ny film som vanligt. Och den här gången har han skaffat sig en praktikant och det går inte riktigt som han har tänkt sig. Visst är jag en allround person, va? En alldeles fantastisk multikompetent stjärna egentligen, va? Men ibland måste man tänka på nästa generation och vara lite behjälplig. Så Borka, han har anställt en praktikant och det är han bakom det där som håller på med mina väskor och grejer lite, va? Akta sakerna, det är dyra grejer där, så du vet om det så du inte tappar något. Känner du tussarnas närvaro? Psykologiskt. Jag gillar ju att jobba själv, va? Det är liksom, jag kan jobba med musik, va? Det är inte det, va? Jag tror inte alls man behöver känna till durar och mollar och ackord och sånt trams liksom. Jag tror man kan skapa ungefär samma grejer utan att kunna det där språket. Har jag vad jag menar? Jag har fått stödet. Jag har fått 50 000 kronor för att göra en film. Alltså, jag är världens lyckligaste man. Nu har vi mycket att göra. Grejen med den här är att du inte kan ljuga. Som skådis måste du få in känslan. Jag vill att du har klart för dig att du inte är värd någonting i alla fall. Du är längst nere på den här stegen som finns. Alltså längst nere på den här stegen, och jag är längst uppe. Ja, du skulle alltså göra en film som heter The Bird Nest. En film som utspelar sig väldigt långt tillbaka i tiden där jag spelar en fånge då. De hade såna här dräkter faktiskt. Jag kommer kuta rakt över det här placet. Vi kommer sen lägga in en fet borg, eller det här nästa som jag rymmer ifrån. Lägga in lite ljud, lite skott och allting. Liksom när de skjuter och så hundarna bara woof woof woof. Så ser det fan ut som att jag kutar ifrån borgen. Här är ni. Ja, nu har vi fixat detta. Så nu återstår det bara att hitta en bakgrund. En fet byggnad, sticka ner på stan, filma den, snappa, tanka in materialet och sen bara tsch, smackar man in bilderna ihop med varandra. Nu vill jag då att du improviserar. Förstår du väl att du kan inte träffa Lars nog mer? Eller? Förstår du det? Unge! Va? Jag har hittat världens bästa byggnad. Här skulle det lätt kunna vara ett fängelse. Titta bara på byggnaden. Här kan bo massa psykopater, massa mördare. Det ser ut som en sån byggnad. Här sitter jag då med min manliga skådespelare. Nu kommer jag regissera honom lite här. Då är tanken så här att ni kärleken spirar, va? Det bubblar. Förstår du? Men du vill ha henne liksom. Du vill ha henne här på filten, va? Den där taskiga, de klipper du väl bort i alla fall, va? Så att jag framstår helt i fel dagar. Vad var det som hände egentligen den dagen vid 34 års ålder du bestämde dig för att sluta spela med andra människor? Det finns personliga grejer som man inte vill snacka om. Och det kanske det är hos mig, va? Du snackar väl inte om dina personliga grejer alltid? Ja, man precis, behöver inte krypa under skinnet på folk bara för att det är en dokumentär. Men du tycker det känns jobbigt? Ja, jag tycker det. Jag tycker det känns jävligt jobbigt. Va? Men det känns ett jobb att du ljuger och säger att du slutar spela mot andra på grund av det. För det är inte det som är sanningen egentligen. Ja, det ska bli schysst kul det här. Mm. Jag tycker också att det här ska bli kul. Och tänk också att det är jag som ger dig en otrolig möjlighet som får vara med mig och se hur ett riktigt proffs jobbar. Då kör vi. Du tänkte bara höra, är det bara ni två som är själva teamet då? Eller? Ja, hur funkar det? Ja, alltså vi, just den här gången är vi två. I vanliga fall är jag en. Hallå! Hej, välkommen, välkommen. Tjena! Tjena, tjena, tjena. Hej! Jag lovar dig, båda sofforna är fulla med folk. Det de väntar på är Borka, va? Här gör du, eller? Det är hur grymt som helst. Det skulle vara så härligt om du gjorde det. Åh, det gamla jävla as! Du kommer i manskläder och du pratar med mansröst och du ska spela en jävla kvinnoroll. Okej, men vänta. Vi gör så här. Det här är ju fel. Den här är lite mer Lady Guinevere kommer in på en häst, liksom. Jag har gjort världens fetaste PS-film. Det är nämligen så här att jag har ett stort problem som jag tycker är ett stort problem. Det är nämligen så här att folk de klagar på att de har så långtråkigt i sina liv. Åh, vad långtråkigt de har, säger de. Jag har så mycket action i mitt liv. Jag pallar inte mer.
Det är som man är en riktig jäkla actionfilmerna. Den är så jäkla bra. Den kommer slå ner som ett bombnedslag på redaktionen på SVT när vi visar så här. Den kommer bli så jäkla mäktig. Man bara, du vet, så här, luras och sten. Kom in. Här är du, Borka. Häng med ut, för fan. Vi har världens fight på gång. Grannen Öst ligger redan. Fan, vad du är, Borka! Det här är nothing. Give me the code! Ja, du måste spela även om du filmar. Hallå, hörni! Vad gör du? Jag har fått ut som att det finns massa instrument här. Så jag ska ju filmmusik med nya film. Så jag tänkte liksom klänka lite och... Man undrar ju vem som kom på att det skulle vara just grönt, liksom. Det har jag inte. Det kan lika gärna vara guld. Det är mycket dyrare än grönt. Liksom, hur hade världen sett ut om man hade, alla hade gjort likadant? Därför testar jag nu en guldscreen-variant. Och så började alla använda guldscreen och så snackar man om vem var det som uppfann den? Jo, det var Borka som uppfann den. Jaha, det var Borka som uppfann guldscreenen. Frågan är om man gör redigeringen sen. Det kan ju bli lite klart. Ja, kan man använda guldfärger? Tydligen. Istället för att vänta så tar jag dem och ställer dem i spelrummet. Drar en liten möbel. Jag vill inte säga att jag går in och styr. Jag menar, jag är en hjälpande hand. Och för att få den här trovärdigheten så måste jag få någon annan som kan ställa de här ledande frågorna. Alltså en Shadow Borka character som jag kallar det. Här har jag alltså hittat min Borka Shadow character. Här står han här bredvid mig och ska ställa den här ledande frågan. Då är det alltså pizzerian då som ligger där ute. Och så går du in och så bara säger du så här. Hallå liksom, erkänner du i tandläkare egentligen? Och om man svarar nej då, då måste du ha en följdfråga, för vi måste få fram ett ja. Är du egentligen en utbildad tandläkare? Nej, jag är ingen. Nej, bryt här, vänta. Det måste liksom kännas naturligt, förstår du? Det här är ju dokumentär, va? Kör vi nu? Visst är du utbildad tandläkare? Nej, jag är pizzabagare. Går det bra? Vad gör jag? Bra, tack. Sitter här och glassar en bil på väg och ska bränna 20 000. Så är det när man är regissör, får stöd och så. Måste göra sig av med pengarna så att säga. Du då? Vad gör du? Och så får alla önska sig varsin pryl utöver lönen de får för att hjälpa till i filmen. Jag behöver en scenograf, en rekvisitör, en skripta. Men Erik, bil. Skämtar du med mig? Jag hämtar upp en helikopter. A-fotograf, B-fotograf, C-fotograf, en D-fotograf. Ja eller nej, du måste bestämma det nu. En regiassistent. Åh! Vad heter hon snygg? Grymtid, vad? Då ses vi klockan 12. Men har du verkligen råd med allt det här? Pengar behöver du inte bry dig om, min lilla. Iväg med att fixa det, så hör du av dig till mig sen. Hörru! Jag är jävligt trött på dig som jag kloppar dig! Den här jävla pissfilmen du producerar, hon kallar inte mig att du är vänlös. En gång till ska jag slåss för dig. Säg Hanna, kom hem nu. Hanna, kom hem nu! Alltså jag som filmskapare har ju en sån otrolig makt att göra vad jag vill. Och när det gäller konstfilm så kan jag brida på ut med hela jävla registret. Kritikerna ska titta på det här. Hur har Borka gjort här när han har gjort den här konstfilmen?